Igår kväll sköts två bräder i 25-årsåldern ihjäl på ett café i Rinkeby i västra Stockholm. Och ikväll så har minnesplatsen för de två unga bröderna skändats. Med oss från Rinkeby har vi just nu reporter Linette Israelsson. Och Linette, berätta, såg du när det här hände? Jag var inte på plats här när det här hände. Vi står alltså på Rinkebystråket i Rinkeby och det är bakom det här som en minneslund har upprättats. En minnesplats har upprättats för de här två ihjälskjutna bröderna. Flera blommor är på plats och flera ljus. Och det har varit mycket folk här under dagen och kvällen också. Tidigare så var min kollega, två av mina kollegor var här tidigare ikväll och såg alltså när platsen skändades. De stod på platsen och pratade med två stycken kvinnor när 4-5 unga killar kom runt hörnet och såg beslutsamma ut. Och de ska då ha tagit upp blommorna och kastat i en intilliggande papperskorg. Och min kollega berättade för mig att stämningen genast förändrades från att de hade suttit och pratat med de här två kvinnorna, så kändes hela stämningen orolig och lite mer hotfull. Men de unga killarna avlägsnade sig ganska så fort från platsen. Och sedan dess så har det varit relativt folktomt här vad vi har sett. Men det är några, ett par, tre stycken som kommer i omgångar lite då och tittar på blommorna och på ljusen och på de minneslappar som har skrivits.